Sambo-finalen. Ja, du och Lisa och Fisen springer på platten. Ja, det är då vi startar iväg. Det är Tobias Wigeborn ännu en gång. Och han sitter och skjuter den i bilen. Och ger en ruggigt bra start, Tobias Wigeborn. Peter Eriksson är det som är uppe på andra platsen. Och sedan har vi Bäckström. Robin Bäckström på en tredje plats. Och kommer han på innekanten. Robin Bäckström när snygg körning i sin Volvo 440. Då kommer Peter Kina och går upp på närmaste. Ja, visst är det så. Robin Bäckström är uppe som är på andra. Ja, Eriksson då. Vad kan han hitta på där bakom? För det är väl Peter Eriksson om jag inte minns fel. Nej då, Peter Eriksson är på tredje. Då missar Bäckström. Eriksson kommer tillbaka och går upp på den andra. Då är det fight om andra platsen. Bäckström kommer tillbaka igen på innekanten och går upp på den andra. Och Tobias Wigeborn, det sjunger ju ut ur den här folkvagnen då. Fortfarande Robin Bäckström kör över rätt också som är på andra platsen för Peter Eriksson. Sedan har vi väl Gabriel Kroke på en fjärde plats, om jag inte minns alldeles fel. Nej då, Gabriel Kroke från Älvbygdens MK på en fjärde. Tänk på en sak, att Redox-bilarna punkar höga fram. Och Bäckström punkar höga fram. Yep. Ja, det syns tydligt nu i denna asfaltplayen här också. Eriksson försöker ännu en gång på ett ytterspår. Då kommer istället Gabriel Krok där på innekanten och då passerar han Peter Eriksson. Men nu gäller det att omstera med teamkamrater. Tobias Wigeborn är ju ruggigt snabb där framme i ledningen. Och det är inget snabbt om saker vem det är som kommer att ta hit segern här. Eva Andersson då på en femte plats. Kasper Lundström kan inte göra lika bra körning som han gjorde den första omgången utan nere då på en sjätte. Både Team Surfarna nere på en femte och sjätte. Men vi säger ett stort grattis till Tobias Wigeborn då som tar hit segern för Karos Knektar. Andra platsen då så är det fortfarande Robin Bäckström. Peter Eriksson gör den sista attack då på Gabriel Krok på innekanten. Går upp på tredje platsen. Han klarar väl det? Det gör han, det gör han. Det var bra gjort. Kör med punktering i två varv och tar då en andra plats.